Areton Shampoo Bar, den essentiella shampoobaren för hår och hårbotten, rosa smak. Den är funktionell för fett och starkt hår. Om du har skadat, svagt och matt hår. Denna shampoobar är för dig. Den hjälper ditt hår att se starkt, silkeslänt och glänsande ut och lämnar en touch av rosa smak. Kom ihåg att blöta och skölja håret för utmärkt resultat. Areton Shampoo Bar är perfekt för dig.